Hi again. Jag tror att det är bättre att försöka göra en presentation här hemma och inte bli avbruten och kunna göra om det inte blir bra, för att göra allting så tydligt som möjligt. Detta är viktigt. Vi behöver alltså ett nytt system, det är det jag försöker säga. Ett system som bygger på individen och helheten hos sig själv. Och i förlängningen så behövs egentligen inte politiker, eftersom det går att utveckla direktdemokrati. Om man systematiserar kring individen. Här är då den så kallade, mitt försök att rita appen, som också är det. Vad kallar vi det för? Vi kallar det för cirkeldiagram. Det är alltså 7 olika områden. Skola eller arbete, som är naturligtvis då olika beroende på om man är elev eller om man är då arbetande vuxen. Fritid, som är en stor del i vårat liv, men blir allt mindre. ANT är då alkohol, narkotika och tobak. Här är det stora fördelar med att man har ett självhjälpsverktyg, eftersom man kommer kunna fråga mer direkt på än om man har en samtalsmetod i skolan, då man inte kan, då det blir lite känsligt att fråga saker. Välmående, det är ju allmänt välmående, men också om man har huvudvärk, om man har ont i ryggen, om man har ont på speciella ställen som oftast är kopplat till stress. Kost och fasta. Vi vet ju att medelhavskost är vetenskapligt nu att det är bättre. Jag vill ju hävda att paleokost är det ursprungliga medelhavskosten. Och vi vet också att fasta är bra i och med Nobelpriset i medicin. Vi kommer få veta mer om det av japanen snart. Men varje cell läker sig själv, så att säga. Det är ett system. Fysisk förmåga, där man kommer kunna göra tester mot andra i sin ålder, sitt kön, och jämföra hur ligger jag till i förhållande till andra. Och utifrån det få en medvetenhet och om man då vill påverka eller inte påverka. Det är upp till dig, ingenting annat. Och mental spirituell förmåga sist men inte minst. Jag kommer gå in lite mer på de här områdena och hur det hela görs. Men detta är alltså meningen att det ska kunna bli en överblick, en app som man öppnar i telefonen. Men också beroende på vad man har svarat varje område, så blir det också då olika färgnyans. Eftersom varje svar har ett nummer som också är en färg. Sen är det olika antal frågor, och i fysiska förmågan så är det ju tester som avgör, så att säga. Systemet som vi har idag, jag har ju pratat ganska mycket om det i mina promenader. Vi tror ju att vi har ett system som är politiskt styrt och demokratiskt. Men jag hävdar att idag så är det den här 1% som bestämmer i stort sett hela världen. Och det brittiska imperiet, den kulturen fortsatte ju bara när Lincoln startade de 13 första staterna i USA och var tvungen att knyta an till bankerna när han var i ekonomiska bekymmer. Och den kulturen fortsatte bara. 1871 ändrades till och med den amerikanska konstitutionen så att det blev en US corporation. Och det går att kolla upp via republiken för de amerikanska staterna. Republic for the
United States, som finns sedan 2 år tillbaka i alla 50 delstater. Den här organisationen är så att säga organiserad genom frimurare, Opus Dei, Skull and Bones, Rotary, maffian, katolska kyrkan, naturligtvis brittiska kungahuset och bankerna, CIA, även FN. Så det här är en väldigt stark organisation. Och en riktig furan som styr och kontrollerar. Varför skulle vi annars ha samma dåliga skolsystem som inte diskuterar hur man utvecklar skola? Varför får inte de bästa pedagogerna som finns idag diskutera hur man ska göra i SVT? Varför har vi samma banksystem? De tjänar hur mycket pengar som helst. Bankerna började med att vi skulle få ränta på pengarna. Hur mycket ränta får vi idag? Ingenting. Och varför fokuseras det inte på kroppen i systemet? Vi har ju 100 triljoner celler. Och det finns nästan ingen kanal i Sveriges Television eller tidning som diskuterar vetenskap kring kroppen utifrån det vi vet idag. Det är det som är så märkligt, tycker jag. Meditation är ju oerhört viktigt för kreativitet, för samlandet av tankar, stresshantering, fokus och en hel del annat också. Ingen vetenskaplighet tas upp i något program om meditation och inre fokus, utan bara lullull och dutt. Och vad det gäller anaerob träning, som har varit en hemlighet. Ett långt program som var via BBC, som handlar om HIIT training för några år sedan. Där SVT också var inblandade. Man diskuterade detta med det mest potenta av allting. Effekten av anaerob träning vad det gäller tillväxthormon togs inte upp alls. Vilket vi vet idag påverkar flera 100% om man tränar anaerob träning ett par gånger i veckan med vanligt folk. Och jag har visat filmer från det. Varför tar man inte om så att folk kan välja? Nej, för att naturligtvis så är det då den nya industrin, fitnessindustrin, som ska lura folk att man behöver preparat och att man behöver träna efter en viss metod som bara finns på det här gymmet. Och det är nya metoder i stort sett varje år. Jag har varit idrottslärare i 25 år. Och nya metoder har kommit varje år som inte är evidensbaserade. Utan bara handlar om att folk ska köpa ingenting annat. Och jag tror inte ett smack på att du behöver tillföra tillskott för muskeltillväxt. Det finns inga bevis för det. Men man vill tjäna pengar. Det handlar hela tiden om det. Olika system att tjäna pengar. Och det här lurendrejeriet, den dolda agendan, sker ju via den stora Hollywood-fabriken som producerar filmer som i stort sett handlar om samma tema hela tiden. Det är alltid män som är sexuella och som lever flyktigt med många olika sexuella förbindelser, aldrig kvinnor. Utan kvinnorna är oftast de som känner kärlek och romantik och är besvikna på män. Samma tema i stort sett hela tiden. Och media och vetenskap, har sagt förut. Vetenskapen är ju till och med bevisat att saker som finns i vår
vår skollitteratur är helt felaktig. Bland annat så var det uppe för några veckor sedan i Sverige om att det var så få kvinnor i historien som var omnämnda i skollitteraturen. Inga kommentarer från det bokförlaget. Mycket, mycket intressant, tycker jag. Och tävla, det är tävla sport, underhållning, skräpkultur. Det är också ett system för att framförallt tycker jag det verkar som att det är systematiserat för att män ska inte hänga med här, utan man ska fokusera på att titta på sport och underhållning, och man ger en massa prispengar för denna verksamhet, för att liksom antagligen för att inte män ska fokusera på vad som egentligen händer, skulle jag tro, i det här systemet som är uppbyggt av i stort sett bara män, eftersom det är oerhört patriarkalt, det systemet. Porrindustrin har skrivit, ja, naturligtvis så handlar det här om makt i det här patriarkala systemet. Jag är helt övertygad om, ju mer makt, ju sjukare sexualitet. Bohemian Grove i USA har ju visat snuskigt sadistiska scener av journalister som har gått in och filmat hur det går till där. Det här är ju ingenting som kommer ut, eftersom man äger i stort sett allting. Man började ju med att ta över tidningarna 1871, när man då hade ändrat i konstitutionen för att hålla detta hemligt, så kontrollerar man nyheter. Det var ganska lätt då. Men efterhand som företaget har växt så äger man i stort sett all mainstream media som finns. I vårt land är det väldigt tydligt i alla fall. SVT har jag varit och pratat. Och det var ju otroligt tydligt att min sanning i Draknästet, min pitch där, fick inte sägas. Men nu tänker jag utveckla och säga, behövs det mer? Jag är så less på detta. Också en intressant sak, Wikileaks. Nu är Wikileaks sannolikt uppköpt och Assange kommer nog befinna sig på Bahamas med en bra månadslön. Tillsammans med Usama bin Laden var det en teori från Anonymous. Jag tror mer på Anonymous än på vår mainstream media idag. Ja, som sagt var, allting hänger ihop och det är riktigt, riktigt allvarligt nu för att göra någonting åt det här systemet. Tvärtom behöver vi jobba. Om vi nu kan vända pyramiden eller inte, det vet jag inte. Men vi har ju alla idéer. Det finns ju inte någon som inte har idéer. Det är ju bara så. Och för att idéerna ska bli ännu mer och ännu mer utvecklade så behöver vi jobba med medvetenheten individuellt i ett system. För att få en bättre systematik. Och den egna viljan i tillsammans med vetenskapen om vad vi vet om människan. Och i min helhetsprofil så är det ju en blandning förstås mellan hårda och mjuka värden. Frågor som är fasta, alternativsvar som är fasta, så är det ju ännu inte vetenskap. Men om man ställer samma frågor och har samma svar, svarsalternativ för alla, så blir det ju vetenskap efterhand. Hela hjärnan är viktig. Det är ju inte bara en logisk del av hjärnan som är viktig. Och det är ju det som också detta system gärna vill ta upp. Att det är bara vissa saker som är viktiga. Tallkottkörteln är också viktig. Att försöka öppna det tredje ögat som jag har försökt tjata om.
Och det måste man ju göra också systematiskt. Och det kan man få reda på vad det får för effekter om fler människor gör det. Eller i alla fall man talar om hur man kan göra. Hitta passionen för människor är oerhört viktigt. Det är bara det som avgör om man tar det extra steget och kämpar. Systematisera jag sagt, ja. Annars blir det ju kaos. Vi har alltid utvecklats genom att vi systematiserar. Jag har inte svar på alla saker i detta. Men det är en början på en väldigt bra systematisering som är utvecklad av de bästa hälsointresserade lärarna under 15 år. Och därifrån har jag börjat och utvecklat det vidare och fått innovationshöjd för att göra en helhetsprofil. Ett självhjälpsverktyg istället för en samtalsmetod. Company Tribe Living kan man också undersöka om det är bättre. Om man har då frågor om denna helhet. Och har människor som bor i Company Tribe Living. Och jämför då med människor som bor i kärnfamiljen. Jag tror att kärnfamiljen också är ett system för att få människor fast i att ta lån. Att inte ha en tillräckligt bra, vad ska vi kalla för, känsla av sammanhang. Eftersom det är det som är en väldigt styrka för människor vi kan få. Det är därför många fastnar i Black Armys grupptillhörigheter eller känner en otroligt stark tillhörighet när man har varit med i krig. Det är klart man kommer närmare varandra och får en större känsla av sammanhang, men det är ju i triben som vi har levt den längsta tiden här på jorden. Av de 200 000 år vi har funnits så har vi levt i triben. Jag vet inte hur många, men över 190 000 år säkert. Så varför skulle man inte kunna utveckla triben? Men det finns inget politiskt parti eller någon think tank som har kommit med den. Inte vad jag har hört i Sverige i alla fall. Varför det? Kan man undra. Min teori är ju naturligtvis att alla tillhör samma arbetsgivare. The New World Order. Och att bygga starka fristående enheter. Det är ju livsfarligt. Där den bästa idén vinner, naturligtvis. Och att vi utvecklar även direkt demokrati. Men det måste ju komma i ett senare skede. Om man nu ska försöka förklara hur det här, den här appen funkar. För att få en individuell ökad medvetenhet och systematik. Så är det då appen som ökar medvetenheten. Och ifrån den appen så kan man då bli hjälpt av professionella hjälpare. De bästa som finns. Och där man använder vetenskaplighet. Den vetenskaplighet som finns. Att det finns stöd för just varför denna metod är effektiv. Och naturligtvis så måste det vara en databas kopplad till hela systemet. För att kunna använda ett oberoende universitet som undersöker detta. Det kan ju inte en företagare göra. Och dessutom så kan man rikta insatser i skolan. Så man vet hur ser det ut med alkohol, narkotika och tobak i 7a. Det är ju helt oväsentligt vad som står i tidningen. Det är ju mer väsentligt hur det ser ut i klassen. Gruppen. Istället för att systematiskt i 7an ha rökavvändning eller köra någon slags temadagar. Här kan man alltså använda de resultat som finns. Och bli då
då individen avpersonifierad i resultaten. Och det är jätteviktigt. Så kommer svaren vara ganska nära sanningen. Naturligtvis finns det människor som ljuger för sig själva. Så är det ju alltid, tyvärr. Men det menar ju jag har också med det här systemet att göra. Varför vi ljuger för oss själva. Här är ett exempel på hur varje fråga övergår. Då har jag tagit känslor som jag då använde till Swans shadow work. Och frågan är för hur ofta känner du spänningar, stress, skuld, ånger, längtan, avundsjuka, oro och ångest? Och naturligtvis så är ju våra barndomstrauman någonting som man måste bearbeta. Och det här är ett sätt att börja tänka lite, komma lite dit. Det går att bearbeta det så. Det är ju bara genom att man själv blir medveten om vad som har hänt och får det ur kroppen istället för att tränga det djupare ner som vi kan bearbeta. Och det finns många duktiga till sådana. Och då blir ju färgen röd om man har det väldigt ofta. Och sen så sker ju då en långsam gradvis färgskalförändring. Rosa, orange, gul mot grönt. 2, 3, 4, 5. Aldrig. Naturligtvis finns det fler känslor. Det här är en början. Och sen kan man ju då välja att gå in på hennes filmer. Hon har massor med YouTube-filmer som bearbetar och medvetande gör olika känslor. Och sen när man har gått igenom hela självhjälpsverktyget så ska man naturligtvis få en överblick. Att bara få det här i form av ett cirkeldiagram som man öppnar. Det blir inte särskilt tydligt, tror jag. Utan en överblick där varje delområde både är ett nummer i en färg och även en sammanfattning, ett slags medelvärde av vad varje delområde är. Ger ju varje individ en överblick utifrån hur läget ligger till. Och därifrån kan man sedan välja och gå vidare till experter om man vill. Man kan också vara nöjd. Den fysiska förmågan här är ju både då frågor om fysisk aktivitet och verkliga värden i form av kondition, BMI, vilken styrka man har, vilken rörlighet man har, massa rörlighetstester, vilken balans man har, som återigen är jätteviktigt. Utifrån kreativitet, utifrån det mest komplexa av våra koordinativa färdigheter, men också när vi har blivit äldre så är balans jätteviktigt att träna. Massor med fallolyckor som är orsakade av dålig balans. Ja. Som sagt var, skolan är ju ganska många frågor som ligger utanför betyg. Betyg utvecklar ju inte. Vilka ambitioner har vi? Och hur är det i förhållande till prestationer? Hur upplever vi trivsel? Stöd och stimulans. Stress kontra lugn i skolan. Mobbing. Förekommer det någon sån? Kränkningar.
Hur är det med tolerans? Eftersom det är ju början, naturligtvis, tolerant man är. Kommer man i tid? Skolkar man? Förekommer det någon utpressning? Ganska omfattande, ganska viktigt. Ja, just direkt länk till det digitala biblioteket. Och naturligtvis här har jag tänkt att det här digitala biblioteket ska kunna vara öppet för alla. Och ska kunna vara betalt genom hållbara företags annonser. Det är min idé. Men just att man kan koppla direkt och att det är sorterat. Det finns väldigt mycket på YouTube idag. Men om det blir sorterat och ordnat i ett digitalt hälsobibliotek så tror jag att det blir bättre. Ja, det har jag redan sagt. Precis. Gör man en longitudinell undersökning som jag är intresserad av att göra för att kunna förändra så är naturligtvis andra instanser också viktiga att jämföra. Hur för och efter vad det gäller polis, social, sjukvård, övrig statistik som skolan har. Den här direktdemokratin är då naturligtvis steg två efter att man kan ha infört ett sånt här system. Och där vi på Gotland har stora möjligheter i och med att vi har våra socknar att utgå ifrån. Socknarna är ju fantastiskt starka här. Varför inte bygga på det som redan finns, som sagt. Och politiker är all ära, men det är hela tiden de bästa idéerna kring lösningarna vi måste ha fram nu. Det är bara så. Hoppas du förstår och att jag har varit